alla härliga följare. Jag tänkte köra ikväll en Insta-tag med lite frågor som jag har skrivit ner i min dator, för att det är lite svårt att läsa via mobilen när jag filmar då. Det är alltså 14 frågor med en hel del gällande Instagram, så jag kör dem allihop en efter en. Fråga 1. Vad heter du på Instagram? Jag heter The Tattooed Girl, och det är ju på grund av att jag har tatueringar på min kropp, så därför tyckte jag det passade ganska bra. Fråga nummer 2. Hur många följer du och hur många följer dig? Ja, jag följer väl ungefär 155 stycken. Sen så har jag 137 stycken som följer mig. Men frågan är om alla kollar varenda gång för det är uppdaterat, det vet ju inte jag, men... Ja, sen har vi då nummer 3. Hur länge har du haft Instagram? Ja, jag har haft Instagram sedan 2013 ungefär. För mig känns det som att jag hade det kanske 2010, men nej, så är det inte. Fråga nummer 4. Vad står det i din profil? Ja, där har jag då skrivit man lever bara en gång, eller någonting som jag kommer inte ihåg exakt nu, men någonting med att man lever bara en gång, för det är det man gör. Ni får ursäkta om videon blir lite skakig, men det är för att jag har den i något slags hållläge så att jag kan inte sitta och hålla koll på stadigheten. Fråga nummer 5. Hur ser din profilbild ut? Jo, det ska ni veta att där har jag satt en bild på en av mina tatueringar som jag har ner på ben, och det är en lila stjärna med lite snorkel i snorkel eller vad det nu heter, och ja, ni ser själva när ni går in på den. Fråga nummer 6. Hur många bilder lägger du ut per dag och hur många bilder har du totalt? Alltså det där med bilder som jag lägger upp, det varierar väldigt. Det kan vara allt från 2 bilder per dag, det kan vara 3 bilder, det kan vara... Ja, alltså det är så olika det där. Ja, jag vet inte, jag kan inte komma ihåg hur många jag lägger upp per gång så... Och jag har sammanlagt totalt 500, nej nu jävlar, 5531 bilder där, men det mer kommer det ju bli, så det ökar ju per dag kan man ju säga. Fråga nummer 7, är likes och kommentarer viktiga för dig? Ja, för mig spelar det väl ingen roll, men jag tycker det är ganska roligt när man ser att folk både gillar och kommenterar i min Instagram så. Fråga nummer 8. Vad skulle du göra om alla dina följare blockade dig? Ja, vad kan man göra? Man kan ju inte göra så speciellt mycket och bara, man kan inte direkt leta upp alla och säga varför blockerade du mig för? Gillade du mig inte eller vadå? Så som sagt, man kan inget göra. Fråga nummer 9. Hur ofta kollar du din Instagram? Ja, jag kollar den väl nästan varje dag i stort sett. För jag ser ju folk som uppdaterar där varje dag så. Fråga nummer 10. Brukar du använda filter? Ja, det är väl självklart jag gör det. Så jag tycker det ser mycket trevligare ut. Och man får en del bilder och ser så mycket bättre ut med filter. Fråga nummer 11. Brukar du hashtagga mycket? Ja, det gör jag ju till och från. Så folk kan titta sig in på mina bilder. För att ju mer man hashtaggar, ju fler personer hittar bilderna. Det vad jag lägger upp och sådär. Sen fråga nummer 12. Har du många selfies? Ja, hur ska jag kunna veta hur många jag har? Men det har jag nog en del. Men ja, det är mer naturbilder än bilder på mig själv. Men jag har nog en del selfies där också. Fråga nummer 13. Använder du andra sociala medier? Det vet jag inte hur jag ska svara på. Men det gör jag nog säkert. Eller så gör jag inte det. Det kanske är variation. Jag har inte en aning. Jag har ingen koll. Fråga nummer 14. Vilka taggar du till att göra den här taggen? Ja, jag vet inte. Jag känner... Kanske ska jag tagga min vän Elin och så Erik, en annan kompis, men jag vet inte. Och by the way, den här listan som jag läste upp, den har jag blivit tipsad om en väldigt trevlig tjej vid namn Bella. Och
För jag hade så svårt att hitta listor själv på nätet, så då tipsade hon mig om den här listan och det tyckte jag var superbra. Så ja, där fick ni veta lite om de frågorna och svar på dem kan man säga. Och jag hoppas att ni gillade videon. Ni får gärna likea den jävligt mycket och gärna prenumerera på min YouTube-kanal. Så hörs vi vidare tills nästa gång. Hej då!